mig med vita handskar på. Det är enda sättet det kan gå. Det var mycket länge sedan som jag på hästen skumpa. Lika länge sedan som jag kört pitten i en stumpa. Runka mig med vita handskar på. I min gamla kuk den rör sig då. Plötsligt framför regementet tycker jag mig stå. Och dricker pitten till och sprutar ut salut. Jag har alltid undrat vem han var. Han som gjorde den där skivan, Johnny Bode.